Arena så tar Djurgården emot BK Häcken och det är Djurgården som kopplar greppet. Vitas kommer loss på kanten, lyfter in den. Amadou Javo nickar, räddning Kjellqvist. Men på returen så håller Godsway Donyoh sig framme och gör 1-0 då för Djurgården efter 9 minuter spel. Det var Donyohs andra mål för säsongen och vilt jubel då för hemmafansen på Tele2 Arena.